Det är inte en helt lätt fråga att svara på. Det är inte ett enkelt problem. Hade det varit ett enkelt problem så hade vi redan löst det. Hade vi inte haft. Det är också påtagligt när man får frågor av journalister och sånt. Ja, vad ska jag göra åt det här? Liksom, så har man, okej, jag har 7 sekunder på mig. Alltså, ja, det är komplext, får man säga. Jag tror att det finns tre olika saker man kan säga kanske går fel när man ska införa IT-system. Det blir så himla bra alla gånger. Dels så kan man ju tänka sig att det liksom, vi hade en bra idé. Vi hade ett ärligt uppsåt, liksom, vi hade en bra plan, en bra tanke med det här. Men det sker störningar medan vi ska utveckla det, eller införa det, eller implementera det, eller vad vi nu ska göra. Det är störningar i den där processen som gör att det blev inget bra till slut i alla fall. Och det finns nog en hel del i den där faktorn. Och där är det väl möjligt att ni kan bidra på något sätt till en bättre standard, eller en bättre princip, eller en bättre process genom att ställa andra typer av krav. Sen tror jag att det är så att det också finns problem som faktiskt är en våning upp från er, så att säga. Som är de politiska beslut som tas, eller de ledningsbeslut som tas. Det finns en väldigt stark övertro på vad tekniken kan åstadkomma. Särskilt märkbart är ju det inom sektorer som har svåra problem, som vård, skola till exempel. Där vi har en väldigt brist på resurser och en mängd andra typer av problem. Det är väldigt lätt att kanske tro att vi kan fixa det där med ett nytt IT-system. Kasta mera IT på problemet, som det brukar kallas. Det är också väldigt påtagligt att vi har ju här en betydande IT-industri som är intresserad av att sälja sina tjänster, sina lösningar, sina produkter, och som gärna utlovar att bara med vårt IT-system så kommer det här att fixa sig. Absolut, det här kommer lösa alla problem. Det här kommer funka. Och jag tror att det finns ett antal liksom också felaktiga mindsets i hur man tänker på IT och tänker på eventuella lösningar idag också. På den politiska nivån. Ett tredje skäl till att saker går på tok är ju också, kan man vara, händelser i omvärlden. Vårt projekt kanske löper på bra. Vi hade ett bra antagande från grunden, faktiskt också så var realistiskt. Men under loppet av en process så inträffar andra saker som kullkastar sig på våra ambitioner eller våra utgångspunkter eller hela förutsättningarna för projektet. Det här är väl inte heller så att det här är sådana kraftigt åtskilda silos som ser ut på bilden här, utan det är väl så att de har en del med varandra att göra också. Det finns lite överlapp mellan de här med all säkerhet också. Men lite, för att i någon mån strukturera det. Om man tittar en del på det här då, så kan man säga, jag har jobbat i IT-projekt sedan 1990-talet, faktiskt 20 år det här laget. Och en av de viktigaste sakerna som går fel, det är ju att IT-projekt är extremt uppdelade. Om vi kunde minska antalet handovers. Typiskt är det ju så att vi gör vi har en förstudie. Man gör en förstudie, man upphandlar en förstudie och förstudien levererar ett antal dokument. Och sen handlar det om att bygga det här. Och då är det ju så märkligt att de som har den bästa kunskapen, den grundläggande kunskapen, de som vet vad som behövs, hur det ser ut, vilka problemen är, vilka möjligheterna är, får inte vara med och bygga det här. Utan då ska det lämnas över till någon annan. Därför att de där har en fördel.
Och det här är helt fullständigt galet. Det här tror jag är en stor källa till problem. Det går inte att det blir ingen, den där kunskapsöverföringen funkar inte i praktiken. Det är för svårt till börja med att göra ett vettigt, så att säga, få ner all kunskap som man har samlat på sig om man har gjort analysen, behovsanalyser, användarobservationer, studier på ett samlat sätt, dokumentera det på något sätt med någon sorts dokumentation. Det är svårt, det är ohyggligt svårt att få ner allt det man har lärt sig och allt det man har kunnat få fram det väsentliga i det här. Och det är ännu svårare för de här att ta till sig det och förstå det. Och rätt ofta så blir det nog det, men det blir en bunt dokument och så liksom så bläddrar man i sig. Vad är det vi ska göra med det? Det är någon sorts databas verkligen. Ja, vi har en databas, det kan vi tycka. Även om man inte raljerar över det så är det ohyggligt svårt att göra det där. Jag frågar så. Ja. De som gör förstudien, kan det inte vara så att de har ett annat kompetensområde? Det är precis vad de har. Oftast är det så. Så då kan de ju inte bygga det? Nej, de kan inte bygga det där. Så hur tänker du då? Jag tror att man bör göra på det viset. Och vi får ju inte låta... Alltså, det här företaget X, kan ha alla kompetenser. De kan ha både verksamhetsspecialister och användbarhetsspecialister och undersökare och en producerande organisation också. Det är i och för sig inte ovanligt. Det kan ha. Företaget Y kan också ha i och för sig, men då får de ju inte använda sina specialister där i det här, utan då använder de bara sina producenter. Men vad jag tror man kan göra, vad som man har provat på bland annat i Solna kommun med gott resultat, är att förutom de här två att också upphandla kompetens. Och då gäller det att upphandla kompetens härifrån. Den här personen som är en användningsspecialist eller någonting sånt där i den stilen finns kvar under projektet och fungerar som en sorts en typ av ledare, vi ska komma lite grann till, vi ska inte kalla det projektledare, men en typ av konceptledare kanske man kan säga, som ser till, som finns kvar som referens och ser till att nej, det var så här vi menade, nej, ni har missuppfattat dokumentationen, nej, vi behöver titta mer på det här delarna. Nu har ni avvikit ifrån vad som egentligen var grundtanken och det som vi såg i förarbetet och grundarbetet. Och enligt de i Solna kommun så kan man göra på det här viset utan att bryta mot de här. Och det här tror jag är en väg ut ur det här dilemmat. Och är det så att de inte har den här kompetensen alltså överhuvudtaget, så blir de ju på det här viset kompletterade med den.